Jag tänkte, vilka är det som delar ut straffet? Är det ni på dopingnämnden? Ja, det är vi som, bestämmer dels om den här anmälda idrottaren är skyldig, och det är också vi som bestämmer straffets längd. Okay. Sedan har man möjlighet att överklaga vårt beslut till Riksidrottsnämnden inom 3 veckor. Vad händer om man inte överklagar? Då är det... Nej, då blir det ju som dopingnämnden har bestämt. Hur lång tid tar det när man... Om jag överklagar idag, säger vi. Hur lång tid får ni då på er och... Vi får ingenting mer, för vi har gjort vårt jobb. Okej. Okay. Men jag tänkte förhandlingstiden på överklagandet. Hur lång tid skulle det ta? Ja, det är Riksidrottsnämnden som bestämmer. Okej. Okay. Det vet inte jag, men jag kan tänka mig kanske 2-3 månader. Det beror på om det är någon som skriver mycket, om det är någon som har mycket nytt att skriva, eller om man bara skriver att jag har inget nytt att säga, men jag tycker att det var för långt. Eller om dopingkommissionen säger att de tycker att det ska vara 3 år istället för 2 år. Mm. Har ni erfarenhet av att straffa MMA-utövare? Jag tänkte om ni tar... Som sagt, vi vet ju inte vad de här idrottarna egentligen håller på med. Så jag kan inte säga om vi har haft någon MMA eller någon annan utövare tidigare. Jag tänkte om ni på ett ungefär förstår 2 år, hur mycket det påverkar en fighters... karriär? Alltså, det förstår vi nog ganska väl hur mycket en 2-årig avstängning gör för till exempel en MMA, eller kanske till och med för en Zlatan eller någon annan. Mm. Eller en gymnast eller någon annan, det tror jag. Men nu är ju reglerna så att 2 år utgör ju en utgångspunkt. Ja. Så de som borde ha förstått detta från allra första början är de som bestämde reglerna. Ja. Och det är ju WADA, World Anti-Doping, ja, Association, tror jag. Men förstår du konsekvenserna för David nu? Inte alla konsekvenser. Men jag förstår ju att han inte får tävla och inte får vara delta i organiserad träning under 2 år. Och det är 2 år är väldigt mycket för en MMA-fighter. Speciellt på elitnivå. Jag kan inte jämföra om det är mer för en MMA-fighter än för till exempel en målvakt i hockey. Nej, jag jämför inte med någon överhuvudtaget, utan bara rent generellt. 2 år avstängning för en professionell MMA-fighter, det är väldigt länge. Ja, det är det. Varför kom straffet så sent? Alltså det har väl dragit ut på tiden, därför att vi har... dels så begärde ju David prövningen, eller undersökning av B-provet. Mm. Och det försenade det kanske med 1 eller 2 månader. Dessutom så har, om jag inte minns fel, hade David advokat som hade en del inlagor som vi då, varje som någon yttrar sig, då skickar vi det till dopingkommissionen. Dopingkommissionen är ungefär som åklagare hos oss. Ja. Och varje gång som den misstänkte kommer in med ett papper, då skickar vi det till dopingkommissionen för att dopingkommissionen ska få yttra sig. Mm. Och ju mer papper man skickar in, ju längre tid tar det förstås. Ja. Nu påverkade ju både svenska MMA-fans och arrangörerna på Superior Challenge det här straffet. Ja. Vad tycker du om detta? Det är klart att det alltid är tråkigt när detta påverkar. När det påverkar direkt en tävling eller liknande, så är det ju. Mm.
Det kan ju påverka på olika sätt. Dels så påverkar det ju publiken som har köpt biljetter och vill komma dit och titta på en match. Och dessutom så påverkar det ju möjligen andra idrottare. Är det någon som skulle vilja gå en match mot någon och kanske bli högre rankad? Till exempel i tennis. Om du ska spela mot Federer och ha goda chanser att vinna och Federer då blir avstängd för dopning. Ja, då påverkar det ju även hans motståndare. Och det påverkar ju även i andra sammanhang. Det påverkar ju till exempel i travsporten är det ju inte så ovanligt att du får en avstängning. Och det påverkar ju till exempel vilken bana du får och så vidare, om du har någon utanför dig eller innanför dig och sånt. Så det är ganska stora påverkar ganska mycket. Vad var syftet med straffet? Syftet med straffet är dels att David inte ska kunna hålla på med idrott under de här två åren. Dessutom är ju ett syfte med straffet att man ska också se till att andra avhåller sig från att använda förbjudna preparat. Vet du hur stora mängder han hade det här ämnet metylhexaminan i kroppen? Nej, det kommer jag inte ihåg. Men var det tillräckligt? Alltså, hur mäter man det? Halveringstid och sånt? Det har jag inte heller någon aning om det är någon halveringstid eller inte på detta. Det är ett ämne som är förbjudet vid tävling. Bara vid tävling. Och han testades ju vid en tävling. I oktober. Men jag tänkte på, åker man dit på en dopingkontroll om man har tagit en tablett eller är det här av, vad heter det, daglig missbruk, om man nu ska kalla det så? Ingen aning om vilka, jag vet inte ens om de finns i tabletter eller om de finns i vätskeform eller hur de finns. Och jag vet inte heller om det finns, om man tittar på medicinerna finns ju de ibland som 5 milligram och ibland som 10 milligram och sådär. Hur det här finns och i vilken form det finns och så har jag ingen aning om. En ganska kontroversiell fråga. Är det inte olagligt att sälja sådana här produkter som innehåller doping? Ingen aning om det egentligen. Det är väl... Borde det inte vara så? Alltså det är ju förbjudet att sälja... Det är förbjudet att ha anabola steroider, så det finns ju lite olika dopingpreparat. Och vissa är lagliga och vissa inte, eller? Det är inte förbjudet att sälja alkohol. Nej. Det är det ju inte.